är ett tydligt tecken på när den signalerar att det är som ska gå hål. Att det börjar gråna så och man börjar se nästan igenom. Man får vara, då får man förflytta sig väldigt snabbt då. Och helst inte, ofta lönar sig inte att tycka att ja, men där var en skrynkla och glömde och så kommer man tillbaka. För då innehåller plasten fortfarande så pass mycket värme att då den här nya tillförda värmen då går i hål liksom. Men hade du gått vidare så har du så pass mycket efterkrymp i plasten på grund av värmen som den ackumulerar. Så att när du tittar tillbaka efter kanske 20 sekunder så är de rynkorna borta helt.